Hej och välkomna till denna litterära inspirationsdag som vi ordnar i samband med novelltävlingen Åland skriver som ett delmoment i firandet av Ålands 100-årsjubileum. Under dagen kommer vi att få lite skrivartips av prisbelönta författaren Nina Wähä och sen också lite särskilda tips för hur man skriver just den novell som tävlingen handlar om. Men vi ska inleda med ett litterärt samtal med då Nina Wähä som vi har med oss via Teams på grund av läget i världen. Och så har vi här på Ålandsstudion med oss Sandra Lundberg som är en Ålands journalist och konstnär. Välkommen. Tack så mycket. Välkommen Nina. Tack så mycket. vad heter du? Jag heter Aino Waller. Jag är projektkoordinator helt enkelt. Syftet med dagen är att ta fram Nina Wähäs kunskap om skrivande. Vill du berätta lite i korthet vad du tänker berätta om senare? Det kommer... Hej allihopa! Vad roligt att ni är här. Jag försöker prata om skrivande utifrån mitt perspektiv. Det kommer finnas två filmer man kan titta på. Den ena handlar liksom specifikt om novellskrivande, eller inte bara, för min hjärna är så rörig så den liksom rör sig överallt. Men den handlar om novellskrivande och liksom lite om vad jag tycker att vad jag tänker att jag använder novellformen till och vad som är liksom styrkorna i den formen kanske. Den andra filmen kommer vara lite längre och handlar liksom om kanske om i alla fall om min skrivprocess, kanske om att någon känner igen sig, men om skrivprocessen liksom lite mer generellt, att påbörja någonting, att fortsätta med någonting, det är ju väldigt svårt, och sen att bli klar, försöka säga någonting om det. Ja, det låter jättespännande. Jag får väl börja med att gratulera dig, för du är aktuell med din senaste roman Testamente som kom ut i 2019 och nominerades till Augustpriset, och i fjol fick det här Sveriges Radios romanpris. Det verkar ha varit en viktig bok att ge ut i och med, liksom, med mottagandet. Hur känns det? Och att det blev så stort liksom. Ja, men det känns ju jättekul. Jag vet inte hur andra är, men jag tvivlar liksom alltid på något sätt. Eller jag skriver väldigt sällan med en mottagare liksom i åtanke. Utan jag tror jag skriver det som jag vill läsa eller det som liksom jag vill undersöka. Och mycket av skrivandet är ju liksom, pågår ju ensamhet där det är man själv som umgås med texten och med de här karaktärerna som liksom bara finns i ens huvud egentligen. Så att en bok liksom når ut och möter läsare som också tar till sig berättelsen och karaktärerna är ju, ja, men det är ju liksom det största tycker jag som kan hända. Nu har den här boken haft mött jättemånga läsare och det har varit fantastiskt roligt förstås. Med tanke på läget nu i världen, är det så här din bokturné har sett ut, att du sitter hemma framför datorn och pratar ut i vad som verkar tomma intet? Det har blivit så mer och mer, men den kom ju i början på 2019, så jag hade ett år när jag faktiskt fick åka ut till bibliotek mest och liksom lite festivaler och sådär och träffa läsare. Så det här är liksom, det har varit en rörelse ute i BVV. Ja. Men det är ju spännande, nu är du liksom en prisbelönt författare, men du var inte alltid en prisbelönt författare. Så om vi backar bandet lite och pratar om hur blev det så, liksom, hur började allt? Hur blev du författare och valde det yrket? Liksom? Jag tror jag har alltid försökt berätta berättelser på olika sätt. Jag är liksom uppvuxen på någonting som heter Vår teater, som är en kulturskola som har funnits
fortfarande finns, men som fanns väldigt starkt när jag var barn. Och spelade väldigt mycket teater. Men jag kommer liksom inte från ett hem där man skriver. Jag kommer från ett hem där man liksom knappt läser. Så att jag, för mig var det, jag började nog skriva tack vare en väldigt bra svenska lärare som jag hade på högstadiet, som liksom berättade för mig att det fanns någonting som hette poesi. Jag bara, aha, kan man skriva så här? Innan dess hade jag nog mest läst, liksom alltid läst väldigt mycket. Det jag kom över, det som liksom råkade finnas framför mig. Men det var mycket, ja men, Kittyböcker liksom, och Vi fem, sådana äventyrsböcker som liksom är mera berättelser. Men att han berättade för mig att det fanns någonting som heter poesi, det förändrade liksom allting, tror jag. För då förstod jag, jaha, men jag vet inte, språk, det kan vara någonting mer än bara berättelse. Så då började jag skriva, och sen så har, liksom, har det bara pågått sedan dess. Jag har hållit på med massa olika kulturformer och försökt vara skådespelare, spelat musik, skrivit låtar, men liksom alltid försökt berätta saker på olika sätt. Så att jag, ja, jag har gått många skrivarkurser, sådär. Mm. Alltid skrivit. Mm. Den här, du har ju skrivit om många olika platser och personer och så vidare. Men var hittar du den här berömda inspirationen? Eller är det någonting som man måste så här jaga? Eller kommer den av sig självt? Eller? Alltså jag, för mig, och jag vet inte, men jag tror att det är så för många som skriver, så är det att påbörja texter är väldigt lätt. För inspiration finns det liksom överallt, tycker jag. Jag blir inspirerad varje dag av liksom små och stora saker. Det kan vara saker man läser, det kan vara saker man ser på TV, men det kan också vara liksom ett samtal som man hör i matkön, eller liksom, jag tycker inspiration finns överallt, så att påbörja berättelser är väldigt lätt. Det är liksom att fortsätta och slutföra dem som är liksom, ja, det svåra. Mm. Mm. Jag har en liten sån här, det är nästan som en filosofisk stor fråga. Men var tror du att kreativiteten kommer ifrån? Tänker du att det är någonting som finns inom dig? Eller är det mer som att du så här, jag bara öppnar upp en kanal och så rasar det ner berättelser i mig? Förstår du hur jag menar? Ja, bra fråga. Svår att svara på. Men jag tror att jag tror att det kanske är en kombination. Alltså att berättelser finns ju liksom överallt omkring oss. Allting är ju en berättelse. Och att det är den enskilda konstnärens blick som liksom skapar berättelsen på något sätt. Jag vet inte om det är ett svar på frågan. Men jag tycker det händer mig liksom hela tiden. Att jag ser saker som jag tänker, det där borde bli en berättelse, eller det där borde man använda i någonting, eller det där kan vara en inspiration till någonting. Mm. Det låter ju som att det måste vara en också någon slags medfödd nyfikenhet, att man iakttar aktivt liksom i livet för att kunna sen använda det i sitt skrivande. Mm. Ja, men det tror jag verkligen att det ligger någonting i det, att man, men det tror jag, det kanske har med personlighet att göra, men jag tror också att det har med tillfälligheter att göra. Men för mig till exempel så tror jag att jag är ju svensk, jag är född och uppvuxen i Sverige. Jag har en mamma som är född och uppvuxen i Finland som kom till Sverige, och jag har liksom vuxit upp i den här i en sorts med en sorts dubbelblick, om man kan säga så, där man liksom, man är inuti ett sammanhang, men eftersom jag har vuxit upp med en mamma som liksom inte naturligt ingår i den svenska sammanhanget, alltså hon är ju väldigt assimilerad och sådär, men det är ändå en annan, hon kommer med en annan sorts jag vet inte, mentalitet kanske, eller en annan kultur i ryggen ändå, som gör att man liksom hela tiden, man står
på något sätt mellan två världar med en sorts dubbelblick. Och den dubbla blicken tror jag är väldigt liksom, den är en sorts så här, författarskapare, om man kan säga så. Att man liksom både ingår i ett sammanhang men också hela tiden står och tittar på sammanhanget utifrån. Förstår ni vad jag menar? Mm. Absolut. Ja. Jag är nyfiken på vad du gör när det tar stopp. Alltså det som brukar kallas för skrivkramp. När det bara står ett så här vitt ark och en sån där grej som blinkar. Alltså jag tror att jag kanske hade en väldigt lång skrivblockering då. För att Testamentet kom ju 2019, men jag har ju skrivit två romaner innan dess. Och den sista av dem kom ut 2010, så jag hade ju liksom en väldigt lång period när jag inte skrev. Men å andra sidan, det var inte så att jag liksom under den tiden kämpade på och försökte skriva, utan jag hade liksom en väldigt aktiv skrivpaus när jag bara, ja men jag skrev inte, jag gjorde andra saker. Jag hade liksom ett vanligt jobb och jag skaffade barn och det hände väldigt mycket andra saker, men jag skrev inte liksom aktivt då. Däremot så, och jag tror att jag har liksom, den perioden när jag inte skrev var väldigt viktig för mitt fortsatta skrivande, för att innan dess så hade jag nog en mycket mer romantisk och liksom lite pretentiös idé om vad det var att skriva, som jag sen när jag började skriva igen var tvungen att liksom dels av tidsskäl liksom lite strunta i, för nu när man får barn så då har man mycket mindre tid plötsligt. När jag började skriva igen så hade jag liksom ett jobb. Jag var tjänstledig en dag i veckan för att jag skulle skriva. Men så hade jag ju barnen som jag var tvungen att hämta. Och det var liksom väldigt mycket med det här livspusslet. Så jag insåg så här, men jag har inte så mycket tid. Och innan så hade jag väldigt mycket pretensioner. Jag behövde väldigt mycket saker för att kunna skriva. Jag behöver sammanhållen skrivtid. Jag behöver liksom flera veckor när jag absolut måste bara kunna skriva, för att det var ju omöjligt, jag hade inte råd med det. Jag var tvungen att ha ett jobb också, så jag kunde inte skriva för att jag hade, ja, eller jag behöver mycket tid innan jag kan komma igång och skriva, när jag liksom kommer in i texten på något sätt, massa så här olika idéer. Men sen när jag började skriva igen, då hade jag liksom inte den tiden, och då blev det mycket, då var jag tvungen att vara lite mer krass. Nu har jag en dag, den dagen måste jag ta tillvara på. Vilket tror jag gjorde att jag kunde behandla skrivandet lite mer som mitt vanliga dayjobb, eller vad man ska säga. Precis. Att jag bara, ja men nu har jag den här tiden. Jag behöver inte, jag får oroa mig för sen om det blir bra eller inte. Just nu är det viktigaste att jag skriver. Och det har hjälpt mig jättemycket, tror jag, mot just skrivkramp. För jag tänker att skrivkramp är den här liksom den här kritiska blicken som vi alla har på vårt eget skapande. Och om man lyckas separera de två liksom delarna av ens jag, så att den här skapande delen av en som bara skriver utan att tänka så här, oj blir det bra? Om den får jobba fritt så kan den här andra granskaren bli insläppt i ett senare skede när man behöver den. Men medan man skriver så behöver man inte någon som sitter på axeln och säger, det där blir inte så bra, va? Är det bra det här? Är det där bra? Är det bra? Liksom, för då är det jättesvårt att skriva. Det låter liksom som en jättebra råd och svårt. För att det är ju lite så man lever sitt liv också. Att man ändå tar olika beslut med viss kritik. Liksom. Man försöker ju utvärdera om det här är bra eller inte. Liksom, medan man lever. Men just att man måste separera det låter som en jättebra idé när det gäller det kreativa. Men det är väldigt konkret. Jag tänker att det är väldigt lätt att applicera på skrivande eller liksom annat konstnärligt skapande också. Att på något sätt, för det är svårare i livet. Det är så många andra faktorer som spelar in. Men i en skapande så är det ju man själv och då, ja, men skärmen eller duken eller vad det nu är man håller på med. Mm.
Det var intressant nu, för du var inne och tassa på min nästa fråga som jag kanske inser är lite så här, den romantiska bilden av författandet som jag har skapat mig. Att jag är så nyfiken på hur författare gör, att jag läser om Jan Guillou så här, ja, men han häller upp en whisky på kvällen och så skriver han tills whiskyn är färdigdrucken och han skriver på skrivmaskin, och andra författare som de åker iväg till stugor och stänger in sig och så här, jag ska inte gå ut förrän boken är färdigskriven. Och då säger du mera så här, nej men det är ett dayjobb bara. Och det tar ju lite bort den här romantiska bilden. Men jag undrar ändå, har du någonting så här, någon liten ritual eller någon regel för ditt skrivande? Att du gör det tydligt att nu är det dags? Ja men jag tycker det dyker upp liksom sådana där. Alltså jag tänker att det finns ju ett element i konstnärligt skapande, alltså då tänker jag, men skrivande till exempel, som är någonting som man inte, som inte går att förstå oavsett hur konkret man är eller vill vara som person. Så det liksom bjuder in till hela tiden de här olika vidskepligheterna. Alltså jag tänker att det är. Man tänker så här, jag måste liksom mata den här kreativa guden som hjälper mig att skriva. Och den guden är beroende av olika ritualer. Ja, det är en skrivmaskin, det är en viss dryck, det är en viss, alltså det är alla de här sakerna som man behöver. Och jag håller på med dem, tror jag också, men jag försöker att jag menar att vara kanske lite mer krass ändå, för att jag tycker att alla de sakerna, för mig i alla fall, så blir de bara ett sorts så här avancerat prokrastinerande på något sätt. Jag håller på att skriva på en ny bok nu. Och så har jag tänkt så här, ja men okej, på förmiddagarna, det är min skrivtid. För då är jag pigg, då har jag lämnat barnen, allting är liksom, det finns, hela dagen ligger vidöppen. Och så på eftermiddagarna, då kan jag jobba med annat. Jag frilansar lite som översättare, redaktör, och har skrivarkurser och så, men liksom gör andra saker. På eftermiddagarna gör jag det. Men det blir ju också så här, som idag, sitter vi ju här. Nu kan jag inte skriva. Men jag menar, det finns ju ingenting som förbjuder mig att när vi har sagt hej då, sätta mig ner och skriva. Ändå så känns det som att ja, men jag har ju den här regeln som är att jag skriver på förmiddagarna. Så att jag vet inte. Jag tänker att det är så mycket självbedrägeri i alla de där ritualerna. Så att jag försöker att bara, nej men det är bara humbug liksom. Nå, det verkar ha fungerat bra för dig, vad du än har gjort, för att du har i testamentet, som vi kan prata här näst om, ändå åstadkommit liksom en fantastisk släktroman med lite mordmysterie och liksom allt möjligt invävat där. Och dessutom är det på hela 438 sidor, om jag inte minns fel. Så det har funkat bra. Om vi pratar lite om då testamentet och innehållet av den boken. Liksom. Det första som slog mig när jag läste den var det här att till skillnad från många andra böcker så har den väldigt många huvudpersoner. Det handlar ju om Tornedalen, mestadels i början på 80-talet, men sen lite också med bakåtblickande krigstid och så vidare i Karelen. Men den har, hur många huvudkaraktärer säger du att den har? Är det 14? Är det 12? Är det... Nej, men jag skulle säga att det kanske är 16. Ja. Ja. Så det är en jättestor lite. Familj i Tornedalen. Ja. Vars nutid då på 80-talet och historia det handlar om. Hur kom du in i allas olika perspektiv? Det måste ju vara en oerhörd, man måste ju ändå sätta sig in i deras tankar och känslor och så här, var och en. Ja, men det började faktiskt när jag började skriva så trodde jag inte att det var en roman jag skulle skriva. För jag hade inte skrivit på väldigt länge och jag var livrädd för att skriva, tror jag. Alltså en roman är ju så, den innehåller så otroligt mycket ord och jag tänkte, jag kommer aldrig kunna skriva så mycket. Men jag visste att jag behövde skriva.
Och att det liksom, jag ville skriva om den här platsen som har varit väldigt viktig för mig på olika sätt. Så jag tänkte så här, men jag vill skriva, jag kanske kan skriva en novell. För det är liksom, en novell är ju, ja, den skrämmer inte mig i alla fall. En novell kan ju vara liksom 5 sidor eller den kan vara 50 sidor. Men en novell kan också vara liksom, den är lätt att överblicka. En roman är ju väldigt svår tycker jag. Jag är så rörig liksom. Det är väldigt svårt att ha en hel roman i huvudet. Den innehåller så otroligt mycket tid och så otroligt mycket ord. Men så jag tänkte så här, men jag ska skriva en novellsamling. Den ska utspela sig eller ta avstamp i finska Tornedalen. Och den ska handla om syskonrelationer. För det är någonting som jag liksom tror att jag alltid skriver om på något sätt. Eller liksom om hur, vad det är att vara en familj och vad är minne och vem äger en sanning liksom. Vem äger sanningen om ens egen barndom om man är flera som delar det som syskon i en familj till exempel. Så jag tänkte, ja, men jag vill skriva om syskonrelationer. För mig så är, ja, vi kan prata mer om det, men Tornedalen är ju för mig synonym med lite olika saker. Min mamma är därifrån. Min mamma har jättemånga syskon. Min morfar hade också jättemånga syskon. Så att det är liksom en plats där man är många i en familj. Hur påverkar det? Jag är liksom uppvuxen med en syster. Men våran idé om vår barndom skiljer sig ju otroligt mycket ändå. Men hur är det om man är så många? Okej, men så jag tänkte att jag ska skriva en novellsamling om syskonrelationer. Den kommer utspela sig, eller ta avstamp i Tornedalen. Den kommer utspela sig någon gång mellan liksom 40-talet kanske och idag. Och man kommer få, i varje novell får man träffa ett av de här syskonen under ett viktigt eller oviktigt skede i den personens liv. Så tänkte jag, men de behöver inte hänga ihop. Alltså de kommer ju hänga ihop av att de är syskon. Men annars kan de skilja sig jättemycket. Det kan liksom, i en novell har man så mycket större frihet att utforska saker som man kanske inte kan eller har energi att göra i en hel roman. Man kan låta en novell vara liksom väldigt språkligt driven om man vill. Hur blir det om jag skriver på ett visst sätt? Hur blir det om jag utgår från en idé, en väldigt tydlig idé istället och försöker hitta liksom någonting att gestalta den idén med? Så man kan liksom ta sig an liksom noveller på ett mer fritt sätt. Och så började jag också med de här. Jag började liksom skriva en novell, trodde jag, som sen visade sig vara liksom första kapitlet i testamentet. Men det var en novell som handlar om en ung kvinna som är på väg hem. Väldigt så här klassiskt upplägg. Okej, hon är på väg hem. Det är jul. Hon vill inte åka hem, men det är det man gör när det är jul. Och hon har en hemlighet som hon måste berätta, att hon är gravid. Ja, det var första novellen. Och så skrev jag liksom några sidor. Och sen när jag liksom började känna att energin tog slut och att det var dags att liksom jobba lite mer och börja så här, fatta vissa beslut som skulle få konsekvenser för berättelsen längre fram, då bara tog jag en paus istället. Jag bara, nej, men den här novellen ska nog få ligga och vila en stund. Nu påbörjar jag en ny. Och så började jag skriva en ny novell liksom, med ny energi, en ny handling. Och så höll jag på så där och liksom skrev om de här olika syskonen utan en tanke på att de var en del av en roman. Utan jag tänkte så här, de är egna universum. I de här universumen så är det just de som är huvudpersonen. Vilket gjorde att liksom, det var väldigt lätt att skriva om dem. För att jag tänker att man, ja, mycket av min skrivprocess är väldigt liksom, den känns liksom intuitiv, eller vad man ska säga. Det handlar väldigt mycket om att hitta en karaktärs röst för mig och lyssna på den rösten och så bara skriva ner vad rösten säger ungefär. När jag liksom började skriva om de här olika karaktärerna så var de väldigt villiga att berätta saker för mig, och jag tror att det var för att de, jag hade på något sätt sagt till dem, ja, men du är ju huvudperson i den här berättelsen.
berätta om ditt liv, ungefär. Mm. Och då berättar de gärna, vilket de kanske inte hade gjort om jag hade sagt så här, du är nummer 8 i en syskonskara, du kommer vara med på 10 sidor någonstans. Då kanske inte det hade varit lika lätt att få komma in i deras värld. Mm. Ja. Så började det, och sen liksom visade det sig efterhand att så här, oj, det, nej, men de utspelar sig inte mellan 40-talet och 2020-talet. De utspelar sig, alla är väldigt upptagna av samma händelser i den här familjen. Så växte den liksom fram. Mm. Det är jätteintressant att läsa om alla de här olika människornas syn på liksom samma händelser egentligen. Men, och delvis olika händelser, för att livet händer delvis inom oss. Hur vi tar saker, hur vi tolkar dem, vad är det som sårar oss, vad är det som glädjer oss. Det är väldigt tydligt i boken liksom att, som någon sa, man lever det mesta av sitt liv här inne. Sen var det väldigt intressant för mig som också är finspråkig. Det här med namnen, jag tycker att de här syskonens namn som jag nämnde tidigare till dig i ett samtal, det kanske inte var avsiktligt, men det känns som att samlat så föreställer de tillsammans då den finska folksjälen på något märkligt vis. Alltså man har Hirvo som är en broder som är mycket i skogen och ganska så här tystlåten och märklig på många sätt. Och det är ju liksom så här, känns väldigt bekant för en finsk person att läsa om. Och sen de andra namnen är Valo. Det är mycket så här ljus och mörker som styr i, känner jag, i den finska kulturen. Det är liksom sommar och vinter och så vidare. Annie så råkar ju vara utan et i slutet då, som det är i boken. Så råkar ju vara liksom så här ur bilden för Aino i Kalevala, det finska, den här folkepos. Egentligen hette den här skrönans hjälte Annie och inte Aino. Och så vidare. Så liksom det kändes så här, oj, det här måste ju vara någonting så här. Det här är någonting utöver det som man får läsa i boken. Men det var det meningen, eller är det min egen efterkonstruktion? Alltså det låter så smart. Jag vill säga, ja, det är klart det var meningen. Men ärligt talat så, nej, det var absolut inte meningen. Eller jag, det var inte medvetet meningen i alla fall. Även om jag liksom ganska tidigt började tänka så här att det faktum att i Finland så betyder namn ofta någonting, vilket de inte gör på samma sätt i Sverige. Det är en del av det, och det är också en del av liksom det här frågan, eller frågorna om liksom arv och miljö som jag liksom tycker är så intressanta. Att liksom, vem blir man? Vem blir man? Man har ju liksom, man föds med ett visst bagage, och sen så har man liksom, så kommer ens omständigheter att forma ens person också. Men en del av det har man med sig. Men vem blir man då om man förutom det här medärvda som man inte kan göra någonting åt också får någon sorts namn som ska liksom förpliktiga till någonting? Att bli döpt till Lahja till exempel. Liksom. Vad gör det med en människa? Som betyder present eller gåva, måste jag bara säga. För alla tittare kanske inte kan finska. Ja. Precis. Du ville, Sandra, fråga om pappan. Ja, jag blir ju sådär, jag vill ju alltid trampa ner och intressera mig för det mörka och sådär. Och då tänker jag att han känns ju som att han är kall och ondsint. Och på något vis så blir han ju då intressant. Och då undrar jag såhär, var hämtar du det här mörkret ifrån? Är det ren fantasi eller är det självupplevt? Alltså, jag tänker mig, eller så som jag gör, när jag gör karaktärer, så, liksom, så gör jag som skisser till personer, ungefär, som så här lerkluddar kan man kanske tänka på det som, där jag liksom jag tar en del från mig, kanske tar något från dig, jag tar något från mina barn, och så gör jag så här, ja, den har de här personlighetsdragen och det här utseendet, och så får vi se om de liksom kommer till liv. Och ibland kommer de till liv och börjar prata själva, har en röst. Och pappan i den här berättelsen, han är nog
Ja, men han är nog mycket baserad på liksom ett inneboende mörker som jag tänker finns inom mig. Mm. Men jag tror att vi alla är ganska lika, och jag tror att liksom, han är ju ganska extrem, tycker jag. Ja, med att han känns så jäkla... Ja, det är svårt att tycka om honom. Men så tänker jag att den liksom, det mörkret tror jag att vi alla på något sätt bär inom oss. Och att i, pappan i den här boken, han är ju också, inte för att ursäkta honom, men han har ju liksom varit med om ganska mycket saker i sitt liv som jag tänker också påverkar hur man blir den man blir. Att han är så här, ja men... Han föddes och då dog hans mamma, och hans pappa har liksom alltid beskyllt honom för den här mammans död. Hans pappa var väldigt liksom religiös och väldigt så här sträng med vad som var rätt och fel. Och sen så var han liksom soldat vid väldigt unga år. Jag tänker på den tiden så fanns det liksom ingen så här traumamottagning för soldater, utan det var liksom man fick dela med det själv. Jag tänker också att han växte upp i en tid när det var liksom ganska täta spjäll mellan så här, vad det är att vara en man, vad det är att vara en kvinna, vad kan man prata med varandra om, kan man prata överhuvudtaget, har man redskap att prata och prata om sina känslor. För det är väldigt, det är någonting som vi liksom tränar oss på, det är liksom våran så här, civilisationens liksom... Det finaste tecknet på en civilisation är att vi kan prata om våra känslor, att vi kan så här formulera oss kring det på något sätt. Det är ju liksom den upplysta människan. Men har man inte fått de redskapen så spelar det ingen roll. Liksom. Då kan man kan ju ändå inte formulera sig, tänker jag, kanske då. Mm. Jag vet inte om det var svar på frågan. Mm. Ja, jag kan också tänka mig att den här pappan i den tiden som boken handlar om, och liksom just säg nu på 80-talet, liksom, han var säkert inte ensam om att vara så där mörk och liksom bära de här krigsupplevelserna och annat då, trauma med sig. Och om jag minns rätt så var det först på 90-talet i Finland som man ens började prata om att man har kunnat liksom utsättas för just den här mentala trauman också. Man hade ingen kompensation för en mental invaliditet, om man säger. Mm. Förrän på 90-talet, då många hade redan dött av liksom hög ålder av de här. Mm. Så det är säkert många släkter som har liksom präglats av det här. Och på så sätt en väldigt viktig sak att lyfta fram, för att jag tror att det också har sagts att det är ner till tredje generation som man påverkas av sådana saker. Vilket då skulle betyda för mig som har också liksom mor- och farföräldrar som har varit med i kriget, att det skulle först vara mina barn som är helt liksom utanför dess krets, så att säga. Mm. Så jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt att lyfta fram, och inte att liksom det ska bortförklara allt som han gör, men det är säkert obegripligt för oss som har inte varit med om sådana saker, hur det kan påverka. Men jag tror också att det är liksom, det är inte, nu är ju han är ju fast i det här universumet som jag har tvingat in honom i, men jag tror att det är liksom, det är ganska vanligt nu för tiden också att det finns liksom en vad ska man säga, mood manager i en familj, som är så här att den personens mående och humör påverkar alla andra, så som det gör i testamentet, men att det, liksom, det händer ju fortfarande att det finns någon, så tänker man vad är mamma på för humör idag? Mm. Kommer det bli en bra eller dålig dag? Eller liksom, det kan ju inte vara en förälder, men det är ju kanske oftast det. Och i det här fallet så med många barn så är det många som liksom påverkas. Mm. Mm. Är det du som är eran mood manager i familjen? Jag är det ofta, men det finns andra kandidater utan att säga mer om det. Ja. Ska vi prata lite ännu om den här platsen, alltså Tornedalen, där du spenderade tid i din barndom, eller hur? Varför känner du liksom att det var viktigt för dig att föreviga den platsen i ett verk? Ja, men jag tror liksom, så länge jag har skrivit så har jag nog alltid vetat att jag någon dag ska skriva om den här platsen som liksom har varit viktig för mig av olika anledningar. Men
Min mamma är ju född och uppvuxen där och min mormor bodde där liksom hela sitt vuxna liv. Och jag var mycket hos mormor när jag var liten. Liksom när mamma inte fick dagisplats så var jag där uppe i vård några månader. Och sen så var jag där uppe på sommarloven och sådär. Och jag har alltid känt mig ganska... som jag kanske pratade om förut, att jag, som jag tror många andra generationens invandrare kan känna, att man passar in men ändå inte. Och jag tänker att det har med så här, kanske kulturella skillnader att göra, eller ett visst förhållningssätt till livet som man liksom lär sig i sitt hem och sådär. Vilket har gjort att jag alltid när jag kom till mormor eller till liksom och träffade släkten där kände så här, här passar jag in. Här är det ingen som tycker att jag är konstig på det sättet som man som barn kan uppleva att man är konstig i en miljö där man bara, ja, vi pratar samma språk men det är någonting som inte är samma ändå. Sådär. Och så har jag liksom, eftersom jag också är väldigt upptagen av de här frågorna om arv och miljö, eller liksom, varför blir vi som vi blir? Varför blev jag som jag blev? Varför sitter jag här i Stockholm och liksom, har gått massa år på universitet och tycker att liksom jag ska skriva när jag har en mormor som liksom inte själv gick i skolan? Varför sitter jag här och skriver? Men då har jag liksom tänkt så här, när jag har tänkt på det så har jag tänkt att ja, men okej, jag kommer inte från en släkt som där man läser eller skriver. Men jag kommer från en släkt där man liksom, där alla är historieberättare på ett eller annat vis. Så att det är ett sätt att liksom umgås på. Och att det är kanske det jag har försökt, liksom, den traditionen som jag har försökt skriva mig in i på något sätt med den här boken. Att det handlar många, att det är ett sätt att umgås på och det är också ett sätt att bearbeta saker utan att behöva prata om dem för det de faktiskt är, att liksom hitta på eller att skapa skrönor eller vitsar eller berättelser om saker som har hänt den som kanske har varit jobbiga, men att kunna genom det upprepa dem och prata om dem på ett sätt som man själv klarar av. Och där det också är så här, där det kanske inte alltid det viktigaste är att berätta sanningen om någonting, utan ibland kanske det viktigaste är att berätta en så bra berättelse som möjligt. Och det, för mig, så är det liksom, de här olika sakerna är synonyma med den här platsen för mig. Så det är det jag tror att jag liksom har försökt ringa in på något sätt. Precis, just med tanke på den här platsen kändes det viktigt att skildra en rättvis och sann och liksom korrekt bild av Tornedalen, eller hur tänkte du där? Men jag tycker alltid att det är viktigt att försöka skriva någonting liksom korrekt utifrån ens upplevelse eller vad man ska säga. Men jag tror också att med tanke på att det här inte är en plats som jag är uppvuxen på, utan det är ju min plats, men den är ju min liksom sekundärt på något sätt, så tror jag att de här personporträtten, de är ju människor, tänker jag, av kött och blod på ett sätt, med brister och styrkor, men att de känns liksom, jag tror i alla fall att de flesta av dem känns liksom som personer som man kan förstå och förlåta på något sätt. Och liksom sympatiska inom sina ramar. Men jag tror att just för att det inte är min plats så har jag nog kanske varit extra försiktig kanske. Och liksom mån om att göra dem... också till ganska, liksom, jag vet inte, goda människor. Jag vet inte, men jag tror att om jag skulle skriva om... Jag är ju uppvuxen i en förort till Stockholm som heter Hässelby. Jag tänker att det är också en sån plats som är viktig för mig som skrivande människa. Som jag kommer skriva om någon gång. Och jag tror att om jag skriver om den platsen
som ju jag kan känna så här, men den äger jag fullt ut. Mm. Den kan ingen annan komma och säga så här, det där är inte Hässelby. Då tror jag, jag vet inte, nu teoretiserar jag bara, men jag tror att den skildringen av den platsen kommer nog inte bli lika mysig. Mm. Kan man säga att den är mysig i testamentet? Eller jag vet inte, men jag tänker bara på läsare som har pratat med mig, som har läst den här boken, att de liksom tycker om skildringen av platsen och liksom att man kan se en skönhet i den och så vidare. Som kanske är, jag vet inte, förstår ni vad jag, vad jag försöker förklara? Att jag tror att det har varit viktigt också att göra den platsen ja, men vacker också. Mm. Ja. Mm. När du, alltså den tryckta texten känns ju alltid efteråt så här ganska självklar på ett sätt. En bok man läser liksom, men det är klart att liksom man förundras, man är liksom bara så här, jo, men så var det säkert, och nu läser vi här. Men så är det ju inte under arbetets gång kanske, liksom hur mycket fastnade någonstans när du skrev testamentet, eller liksom, måste du liksom kill your darlings någonstans där ändå, fast det var mysigt i Tornedalen och så vidare, liksom, eller var det någonting som du måste komma vidare ifrån som var extra svårt? Alltså processen var ju lite, jag skrev den ju inte, den här berättelsen, kronologiskt ju, eftersom jag inte förstod att det var en berättelse från början. Jag skrev ju de här olika novellerna och de var ju liksom, jag skrev så långt jag kunde och sen så fick jag påbörja en ny text. Men så hände det sig liksom, när jag hade skrivit några texter, att jag började liksom i kanske novell nummer 7 så började jag få, genom ett samtal som jag skrev ner, så började jag få information av mina karaktärer som jag kunde använda mig av i tidigare noveller. Så att jag liksom, det var som att jag bara, jaha, ja men är det därför hon är arg på honom? Ja men då förstår jag varför hon inte kunde. Och så kunde jag gå tillbaka och fylla i. Och så liksom höll jag på och skrev på de här texterna parallellt ganska mycket. Men så kom det till en punkt när det liksom, jag skickade texten till min förläggare, han läste och så sa han, jag tror att du måste bestämma dig för om du ska skriva en roman eller en novellsamling eller vad det nu är du håller på med. Och då, i det skedet så var det på något sätt som att jag bara, ja men det är väl en roman. Och då blev det väldigt viktigt att jobba med liksom nära dramaturgin i berättelsen för att den skulle fungera som en berättelse. Och hur gör man för att berätta en berättelse med en, liksom, så många karaktärer som alla tydligen skulle få plats i den här berättelsen. Så då fick jag liksom jobba ganska mycket med den, liksom, det här nutida handlingsplanet som från början i de här novellerna inte var lika framträdande. Och se till att liksom, kanske möblera om lite i vilken ordning de skulle komma, de här texterna, och också liksom avgränsa tiden. Att den inte kunde pågå i flera år, utan så här, ja men okej, även fast det, jag har skrivit någonting som jag tycker är jättespännande som händer någon av karaktärerna om 3 år, så får jag bara plocka bort det. För det går inte annars att läsa det, utan det måste vara den här, det är ju liksom den här äldsta systern i familjen, Annie, det är hennes graviditet som är liksom den nutida handlingsplanet. Ja men det är ju inte mer än 9 månader eller 6 månader, för hon kommer dit och är redan lite gravid på så. Så då kan den bara utspela sig under den här tiden, och sen kan man ju göra tillbakablickar, men man kan inte röra sig framåt i tiden, det går inte. Så det var liksom en stor del av processen, att försöka foga samman det till en helhet. Och det jobbet är liksom så som jag tänker mig att det kanske är att måla med olja, att man liksom, man har den här duken med den här skissen av en berättelse, och sen så får man gå igenom den och så får man lägga på lite mer grönt här och där och lite där, så får det torka lite, så får man titta, ja blev det bra, nej men nu det behövs mer rött där, så får man lägga på lite mer färg där och liksom men väldigt mycket ett att skriva igenom det liksom flera gånger. Så det låter som att det var mycket efterbearbetning
med boken? Alltså, om vi tänker att det var alla noveller från början, så fick du ändå gå in och styra och ställa mycket och jobba igenom det. Mm. Ja, men det var det verkligen. Och sen var det liksom vissa bitar som jag liksom inte hade tänkt från början skulle få ingå. Det finns ju liksom i den här mitten, den är ju som i tre delar. Mittendelen är ju mammans berättelse till ganska stor del. Och den var liksom det sista som tillkom då i berättelsen. För att jag var så här, jag ville inte skriva om det. Men till slut så blev det ohållbart. Jag bara, men jag fattar inte. Liksom föräldrarna, i början tänkte jag, föräldrarna är inte så viktiga för den här berättelsen. Den handlar om syskonrelationerna. Men sen när det liksom visar sig att det är en roman och den handlar om en familj, så blev ju liksom, föräldrarna tog mer och mer plats. Pappan tog mer och mer plats. Varje gång han kom in så var det liksom det ena värre än det andra. Och mamman, hon tog inte den där platsen, utan hon gick runt och nynnade lite för sig själv och så här, och verkade ganska nöjd med sin tillvaro. Så att jag liksom till slut blev det ohållbart. Jag bara, men vad håller hon på med? Jag måste förstå henne, åtminstone för min del. Så då var jag liksom tvungen att skriva om hennes liv. Och jag var inte så intresserad av det. Jag ville absolut inte skriva om kriget. För att jag, liksom, jag är ingen historiker. Det är inte det jag håller på med. Men liksom, för att förstå henne så var jag tvungen att lyssna på vad hon hade att säga. Och då var det första hon sa, liksom, hennes röst sa till mig, var hela mitt liv har varit som en överraskning. Jag bara, jaha, vad betyder det? Det kunde ha varit så mycket värre. Jag bara, jaha, vad betyder det då? Ja, och så fick jag börja nysta i det, och så kom de här berättelserna om hennes barndom och om liksom, att växa upp i krigstid. Och att liksom, ja, ifrån hennes perspektiv så hade det kunnat bli mycket värre. Så att den berättelsen var liksom det sista som jag plockade in i boken. Och det var ju, ja, mycket för att själv förstå så här, men vad kommer de ifrån? Just det där som du pratade om, Aino, att man liksom, att ett trauma pågår i flera generationer liksom. Att man påverkas ja, men ofrivilligt av sitt förflutna och av andras förflutna. Mm. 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 Det leder lite till min nästa fråga som jag tänkte ställa. Jag vet inte om det är en intressant fråga för alla, men jag tycker själv att det här främmandegörande och liksom igenkännande i boken, liksom, de alternerar lite så här, att det känns liksom så, som det är, att du är från flera olika kulturer. Och det skulle vara intressant att veta, liksom, vad har du för förhållande till det svenska språket och landet och liksom platsen Sverige gentemot Finland och finskan, som du kanske lärde dig lite i barndomen, eller? Ja, men finska är liksom mitt första språk. För när jag var liten så, jag växte upp med min mamma. Och det var bara vi två. Hon pratade bara finska med mig. Bodde i en förort till Stockholm där det bodde väldigt mycket finska invandrare. Jag gick på finskt dagis och så här. Så att svenskan kom in i mitt liv liksom, ja, när jag kanske var, jag vet inte, 2 år eller någonting. Men min mamma säger ju att du pratade så tidigt, redan när du var 1 år kunde du bli det. Ja. Men att, jag liksom, att finskan ändå var mitt första språk. Och att sen så kom det in, ja, min styvfarsa kom in, lärde mig svenska. Och nu är det ju liksom verkligen mitt språk. Men jag vet inte om jag kan svara på den frågan. För det är ju, jag tänker att det finns någonting. Det är ju en väldigt bra utgångspunkt, tänker jag, för en författare. Att vara så här i ett sorts mellanförskap. När man är så här, man består av två kulturer, där den ena kanske representerar liksom hjärtat och den andra kanske hjärnan då, på något sätt. Jag vet inte om jag har något bra svar på den frågan. Men jag tyckte om ditt svar. Min finska är ju väldigt...
Vad sa du? Ja, men min finska är väldigt dålig då, för att jag har liksom inte underhållit den. Men jag pratar ju om jag måste. Jag pratar med mina släktingar. Men jag läser inte på finska. Alltså, jag har väldigt dåligt ordförråd, väldigt dålig grammatik. Men jag liksom, är jag länge i Finland, om man är och hälsar på och sådär, så då kommer det ju tillbaka mer och mer. Och då börjar jag till slut tänka vissa tankar på finska. Så att, ja, jag vet inte. Jag tänker att liksom böcker, romaner, samtalar också med andra texter. Liksom. Så här. Andra böcker kanske du har läst eller som har påverkat dig som människa. Och så här. Vilka författare eller böcker är sådana som du har påverkats av? Det är en jättelång lista, tänker jag, på böcker. Men jag älskar ju de här tegelstenarna som genre, om man kan säga det. Alltså, långa böcker. Alla de här ryska gubbarna, till exempel. Eller sydamerikanska. Men också, liksom, jag vet inte, eftersom jag har hållit på mycket med teater så tror jag, i alla fall om man vill, så kan man ju hitta liksom spår av det också i mina texter. Brecht, kanske. Men medan jag höll på och skrev testamentet så läste jag en bok som heter Ett litet liv, heter den på svenska. Har ni läst den? En amerikansk författare som heter Hanya Yanagihara som har skrivit den. Som är liksom en sån 700-sidig tegelsten verkligen. Som handlar om ett liv. Och några vänskapsrelationer. Den tror jag var jätteviktig för liksom mitt skrivande. Att så här, läsa någonting där författaren låter saker ta tid. För annars så blir man liksom, man blir ju lätt så här, om man börjar titta på sin text med den här kritiska blicken, så är det ganska lätt att tänka, vad har det här med saken att göra? Man ska vara effektiv, man ska berätta liksom en berättelse. Vi är så vana vid den här effektiva dramaturgin som vi ser i liksom, ja, men film och tv och så. Men det är underbart att läsa böcker där man liksom nöter ner sin läsare genom att man påstår att det här är viktigt och allt det här är en del av helheten. Som en sån liksom butterfly-effekt. Har du några svenska eller kanske till och med finska författare som du kan nämna så där, som du inspireras av? Men jag tycker liksom att jag tycker, när jag var yngre så läste jag Paasilinna mycket, kan man säga det. Det finns liksom en humor ju, som jag tycker är väldigt viktigt med humor. Alltså det känns som att om man skulle tänka att litteratur var som gastronomi, så är det ju liksom viktigt med välbalanserade måltider, tycker jag. Där liksom humor är en väldigt viktig del, som jag tycker ofta är väldigt frånvarande. Av olika anledningar tror jag. Det är väldigt svårt att skriva roligt. Men det är också kanske inte anses som riktigt, riktigt så fint alltid heller. Men jag tänker att det är att man behöver liksom de här kontrasterna. Så honom tycker jag om. Nu sitter jag och tittar i mina bokhögar här efter något bra svenskt. Jag vet inte. Kerstin Ekman, P.O. Enquist, de där liksom historieberättarna. Inspirerande, tycker jag. Som inte räds formen och struktur i berättelsen. Om vi ska prata lite då om skrivandet som en del av ditt liv. Helt i liksom din
vardag och så här. Vad gjorde du innan du började skriva och har det påverkat ditt skrivande på något sätt? Liksom de erfarenheterna, arbeten eller var du har bott förutom då Stockholm kanske och Torna. Jag vet inte om du har bott någon annanstans. Men vad gjorde du innan? Vem var du då innan du blev? Nej, men jag har ju alltid skrivit, men jag tycker det finns det ganska tydligt liksom före och efter för mig i mitt skrivande, eller där jag liksom känner att jag har blivit en, för jag har alltid liksom skrivit på någon sorts, bara någon sorts vilja, men kanske utan någon ordentlig riktning. Men jag tycker att det, för mig så har det hjälpt jättemycket att få barn, just för att man får ett annat, man blir tvungen att få ett lite annat fokus, både på liksom att vara mer effektiv, men också kanske på att förstå att det finns andra saker som är viktigare än ens eget och ens eget skapande. Det har hjälpt mig liksom jättemycket i mitt skrivande liv. Men sen så alltså jag är ju alltid, jag är ju författare, jag är ju ingen liksom, nu är jag jätteglad att testamentet har nått en stor publik, men mina tidigare böcker är liksom ingen som har läst, och mina böcker som jag skriver efteråt, ja, kanske det är kul om någon läser dem, men jag har inga liksom förhoppningar på att jag ska kunna liksom skratta hela vägen till banken. Men så jag har alltid liksom jobbat med andra saker, jobbat mycket i servicebranschen, alltså jobbat på restaurang, jobbat liksom i butik, alltså sådana saker som jag också är liksom, jag tycker är jätte kul för en social person som tycker om att vara bland människor. Liksom. Skrivande är ju väldigt ensamt. Men jag tänker nog liksom att jag går igång på problemlösning i största allmänhet. Liksom. Vilket ju romanskrivande mycket är, tycker jag. Att lösa ett problem. Ja, men vad är det här för personer? Vad vill de? Varför är de här? Vad är det här för berättelse? Hur ska den fungera i sin helhet? På samma sätt som man liksom, oj, nu har bord 6 har inte fått någon potatismos till sina köttbullar. Kan vi lösa problemet? Det är inte så jättestor skillnad, tycker jag. Nej, det låter rimligt. Och sen, man känner igen lite kanske den här restaurangerfarenheten även i Lauris berättelse. Lauri jobbar ju på båtarna, eller de här färjorna. I restaurangen där. Och där kände jag liksom så här, det var så väldigt, alltså de bitarna verkade så liksom verklighetstrogna på något sätt. Jag har känt många som har jobbat där och det känns som att så där är det. Fast jag inte själv har gjort det, men ja. Då tänker jag liksom lite så här på hur skrivandet då i förlängningen har påverkat. Alltså till exempel när du gav ut testamentet, vad sa dina släktingar? De som du ändå kanske lite så här fiktionaliserat, eller i alla fall platsen var liksom med. Men vad sa släktingarna? Ja, men nu, alltså, nu har ju den här boken kommit på finska. De flesta av mina släktingar pratar ju, alltså de förstår ju svenska, men de läser ju inte på svenska. Så att jag tror inte att det var så många som hade läst den innan. Men min mamma läste ju liksom innan boken gick till tryck och sådär. För att jag ville ändå, just eftersom det är, alltså det här är ju ingen, det är ju ingen biografi. Och det här handlar ju absolut inte om min släkt. Men det handlar ju om en släkt som min släkt. Liksom, med inspiration från verkliga personer. Vilket också kändes liksom viktigt att skriva om en verklighet som jag vet finns, men som jag väldigt sällan ser skildrad i alla fall svensk samtidslitteratur. Men mamma verkade liksom, hon tyckte det var kul och bra. Hon verkar stolt. Hon brukar säga till folk så här, ja, allt är inte sant. Så hon förhåller sig liksom väldigt chill till det, tror jag. Att det är fiktion på något sätt. Men ja, vi får se om man kan resa till Finland någon gång igen, så kanske jag får, kanske jag blir stoppad i dörren hos någon. Jag tänker på
Alltså du sa ju redan i början att du skriver inte med någon specifik mottagare så där, men det är ju ändå det är ju verkligheten sen att när boken väl kommer ut så får den ju massor med olika mottagare. Och hur förhåller du dig till att de här människorna sen ska tycka och tänka och skapa sina egna? Alltså är det spännande eller är det någonting som säger ja men det strunt samma vad folk tycker för du har bara gett ut din version? Och sen kommer det ju recensioner också, ännu mer ska analyseras och tyckas och tänkas. Hur förhåller du dig till det? Men jag tror inte jag bryr mig så mycket. Alltså, får man säga så? Alltså jag är jätteglad att folk tar till sig och säger att de känner igen saker eller att de liksom tycker att det är en, ja, att det är en bok som påverkar dem. Liksom. Det är ju, jag tänker att litteratur är ju en kommunikationsform. Liksom. Man glömmer det ganska ofta när man sitter och skriver själv. Men just recensioner, alltså, jag vet inte. Jag har liksom haft turen att få väldigt många välvilliga läsningar av recensenter som liksom har velat förstå vad jag har gjort. Och sen kan jag liksom, jag menar, det finns ju massa saker man hade kunnat göra ännu bättre. Men det är också det, tänker jag, som är drivkraften till att fortsätta att liksom. Så tycker jag varje text man skriver är. Man börjar på den och tänker man, åh, det här kommer bli fantastiskt, det kommer bli jättebra. Så medan man skriver så till slut så tänker man, ja, det blev kanske inte så bra. Men nästa gång kanske det blir bättre. Nu har jag ju ändå lärt mig det här och nu kan jag göra det här. Så att det liksom, jag tycker att det är liksom arbetet på något sätt i sig är drivkraften, tror jag, för mig. Inte liksom, inte vad andra tycker och tänker. Jag förstår. Men jag tänker, finns det ändå någon specifik reaktion som du har fått av någon människa som kanske har nått in till dig eller som du säger, ja men det där var fint att den läsaren hörde av sig och kanske berättade sin egen historia eller? Ja, men alltså jag blir jätteglad för, alltså, ja, nu låter det som att jag kanske inte bryr mig, men jag blir jätteglad för varje person som kommer fram eller har skrivit brev eller mejl eller liksom meddelanden och sagt tack för att du har skrivit, det påminner mig om min mormors historia eller det påminner om min mammas eller min pappas historia och liksom att de på något sätt, för jag tycker att det jag försökte, anledningen till att jag behövde skriva den här boken var nog liksom just för att det handlar om människor som, ja, som inte har funnits på riktigt, men som kunde ha funnits på riktigt, men som väldigt, som jag upplever väldigt sällan är skildrade i fiktion, för att de är liksom inte människor som bor i städer, de är inte människor, de kanske kommer från en klass där man inte skriver eller läser, och jag tänker för våran fiktiva historieskrivning så var det väldigt viktigt för mig att det är så här. Det skulle finnas en bok som handlade om sådana människor som är anledningen till att en sån person som jag och väldigt många andra som mig kan finnas. Liksom. Och att det, när folk känner sig liksom sedda på det sättet, då känns det ju väldigt, då känns det ju, ja, det är ju bekräftande, tänker jag bara. Jag tänker innan vi börjar avrunda, vi har ju pratat länge om skrivande och speciellt testamente, men jag skulle vilja fråga dig, om du skulle ge ett råd liksom till eventuella aspirerande författare som sitter och tittar på det här samtalet, kanske något råd som du önskar nu att du hade fått liksom lite tidigare i ditt författarskap om skrivande eller kreativitet eller skapande i allmänhet, liksom, finns det någonting som du skulle vilja säga åt våra tittare om det? Nej, men jag tänker att det är viktigt, jag tror att det är viktigt att läsa mycket. Att det är som en så här grundförutsättning för att kunna skriva medvetet. Alltså, sen behöver man inte vara en person som vill skriva medvetet. Jag tänker, det beror på liksom vad man vill med sitt eget skrivande, men om man har en idé och man vill genomföra den. Och så när man skriver så blir det aldrig som man vill. Då tänker jag att nyckeln in i det är att läsa mycket annat. Och att liksom
ja, men kanske prata om sin läsupplevelse med andra personer som läser eller skriver. Hur tyckte du att den här boken var? Vad tyckte du om den här karaktären? Jag tyckte inte om honom. Varför tyckte inte jag om honom? Men du tyckte om honom. Att liksom analysera sin läsupplevelse. För det är liksom, jag tror att det är nyckeln in i att förstå så här, vad vilken sorts ord och meningar och språk liksom som påverkar oss på olika sätt. Och varför det påverkar just mig på det sättet som det påverkar mig. Så det är väl ett råd, eller tips, att läsa mycket. För liksom utan läsning så finns det ingenting, så kan man inte heller skriva, tror jag. Och ett tips som är helt omöjligt är ju att försöka att inte vara så kritisk medan man skriver. För ofta så är man så kritisk när man skriver att man liksom aldrig blir klar med någonting, för det är inte tillräckligt bra. Men en förutsättning för att mina texter blir inte bra, de flyger inte ur min mun som stekta sparvar liksom, och är fantastiska, utan de kräver väldigt mycket arbete. Och så tror jag det är för väldigt många som skriver, att man jobbar med texten. Men när man inte har skrivit så mycket innan så tänker man, jag skriver det, det blev inget bra, jag är ingen bra författare. Men det är inte det som är arbetet, det är en del av arbetet att skriva det. Och att sen redigera det är minst lika stor del av arbetet. Och för att kunna redigera måste man kunna läsa. Precis. Vi ser fram emot, Nina, flera jättegoda tips och råd om skrivande i nästa del av denna inspirationsdag. Men nu vill jag tacka er båda för ett jättefint samtal. Det har varit superintressant. Ja. Tack så mycket. Tack.